Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny liten video där jag ska svara på mina frågor som jag hade fått in. Det är inte så jättemånga frågor jag har fått in, men samtidigt som det ska jag faktiskt ska bygga en pixel art. Och ni kan få gissa om ni vill i kommentarerna vad det är. Så yes, okej. Så då kör vi igång. Se om jag kan göra allting samtidigt här då. Ska bara se så jag kan bygga upp en grund först. Det där ser rätt ut. Okej, okay, så. Okej, okay, första frågan är: kan du och din bror filma när ni gör 15 armhävningar med en kladdkaka och ett mjölkpaket på er rygg? Jag har ingen aning varför vi skulle göra det. Röda fråga, men nej, jag vet inte. Man behöver pengar för att köpa kladdkaka och det har inte jag. Så nej, tyvärr. Vi kan inte filma när vi gör 15 armhävningar. Vi kan göra armhävningar, men en kladdkaka och ett mjölkpaket på ryggen, det är... Nah. Are you a kid or a squid? Kid, antar jag, vänner. Är du sne av Hans Johansson? Nej. Jag är inte sne. Många kommer nog inte förstå vad vi menar med det, men men det är typ ett skämt som vi skämt om. Så ja. Ska vi se här. Planer för kanalen under 2016. Jag har ganska många planer egentligen. Nu känner jag att det här är lite fel färg faktiskt. Jag har många planer har jag. Där vissa av dem har jag faktiskt pratat om i mina retro let's play, som till exempel Ocarina of Time. Där så pratade jag om en ny kanal jag skulle starta, där jag har mina retrospels let's plays. Det är fortfarande planering på, och just nu ser det ut som att jag ska prova på det. Men just nu väntar jag på att min Ocarina of Time let's play ska ta slut, så jag kan börja igång på den istället. Så ja. Sen har jag väl lite mer planer på vad jag ska spela på min andra kanal. Det har jag väl planer på. Det har jag kanske sagt innan, med typ ja, lite GQ-videos kommer komma upp. Så det är ju någonting liksom som kommer att komma upp verkligen. Ska vi se här. Känns som att jag gör fel på något sätt. Någonting sånt där kanske. Så nej, men planeringar och sånt, det kommer. Folk kanske kan redan se nu vad detta är för något. Eller kanske inte, det ser lite konstigt ut faktiskt. Men jag skulle gissa på att vissa kanske ser det. Så ja, men jag har planeringar. Vad för serier kommer du att göra på din kanal? Ja, på den här kanalen då så blir det ju Minecraft. Och sen så har jag väl vad har jag? Känner att jag fokuserar väldigt mycket på att bygga här. Ska se bara så att detta blir rätt. Så ska den vara. Oj. Så ska den här vara ända bort till den gröna där och sen upp. Så. Det är väldigt konstigt just nu, men det kommer. Nej, men det är liksom det är det som jag snackade om, 90GQ igen, Build Battle kanske. Ja, allt möjligt egentligen kan komma upp. Så ja. Inte så mycket mer att prata om det faktiskt. Och vilka spel kommer du spela? Ja, Minecraft då. På den här kanalen då. Och sen så ja, retrospel på den andra kanalen.
Sen finns det väl lite andra spel, som till exempel Worms Revolution kom upp. Och så sånt mer kanske kan komma upp. Får se. Någonting känns kvar. Nej, det gör det inte. Så mer sånt kanske kan komma. Typ Steam-spel kanske. Och lite sånt. Jag vet inte riktigt. Där är vi klara med den. Jag kommer fortfarande inte säga vad det är för något jag har byggt, för att det... kan vara kul för folk att gissa ut. Okej. Så, yes. Nästa fråga. Gillar du Rocket League? Yes, jag älskar Rocket League. Ett av mina favorit-PC-spel faktiskt. Tyvärr har jag inte så många spelade med. För typ alla som jag spelade för med har typ tröttnat på det. Så det är lite synd det. Den här pixelarten känns lite svår faktiskt att göra. För den är så minimerad, den kan jag typ på något sätt zooma in. Nej, det kan inte. Okej. Jag kanske inte ens kommer hinna göra klart den här faktiskt. För det är så få frågor, eller? Någonting sånt där. Så jag älskar Rocket League. Okej, jag kommer definitivt inte hinna, för det... Det är bara två frågor kvar. Ja, tre. Kan du bjuda in folk på 90 GQ? Nej, det kan jag inte. Och hur gammal är du? Jag är 18 år gammal. Den här ska jag upp med, va? Ja, det ska den. Kommer du och din bror göra en multiplayer-serie på Super Mario 3D World? Ja, det kommer vi faktiskt göra. Dock på hans kanal. Så vill ni se det, så får ni ta och gå in på Swedish Game Freaks kanal. Vilket jag kommer nog antagligen länka i beskrivningen, om jag minns det. Jag brukar glömma bort det, men jag ska försöka minnas det. Jag hann inte med mig än sådär. Okej. Vet ni vad? Ni får den här. Det här är en fot. Så långt kan jag säga. Det är en fot, eller? Den får ni också lista ut. I alla fall, tack så mycket för ni som har skickat in frågor i alla fall. Så ja, tack så mycket för att ni har kollat. Ha en bra dag, så ses vi snart igen. Ha det gött. Hej då.